Jag har varit med om flera tillfällen där man har berättat för sin arbetsgivare att man håller på att söka jobb. Och då kan man få till exempel sämre kunder om man är säljare. Har man rörlig lön så kan det ju påverka förutsättningarna för att tjäna in lönen. Jag tror att de flesta företag skulle uppskatta om man inte bara kommer och säger upp sig rakt upp och ner. Det tyder ju på att man faktiskt inte trivs och har bestämt sig för att lämna. Om man istället tar en diskussion där man säger att ja, nu har jag visserligen fått ett erbjudande här med flera tusen mer i lön, där det finns bättre förmåner i övrigt med pension och med andra villkor, mer semester och kanske kortare resväg för mig eller mer intressanta arbetsuppgifter. Men om jag trivs väldigt bra här, så att om jag får marknadsmässiga villkor, bättre förmåner, då skulle jag kunna tänka mig att stanna kvar.